Ja, men det där är inte så farligt som den som jag mötte nu på biblioteket idag. Ja, nej, jag mötte honom här uppe på torget. Ja, när det här livet är slut, då är det slut. Stackars. Ja, det finns. Då kommer det in i det. Gud, då får man inte äta och dricka. Det är bara 20 år sedan det står när jag kom. Ja. Är det 20 år sedan? Ja. Och så 20 år. Det känns som igår. Det är ut och till. Jag har också nykommit. Ska du få telefon bli mer och håll pulsen? Det är bra. Det här är inga paparazzi med text. Hallå, titta vad jag fick hundra spänn! Ja, det är Jesus på skörden.
Jag är inte så hungrig, jag är mest, jag fryser. Ja, det blir inte lika snyggt. Det är sant. Det är bra att du är ärlig. Fortsätt att vara ärlig. Det blir inte lika snyggt. Det är superhärligt. Vad heter du? Jag heter Kevin. Jag vet inte, jag ska inte ta råd i råd. Men blev till YouTube. Skicka. Ja, det är där uppe.